Nya Testamentet. Den 20 april. Paul Sättelstenhem. Los Angeles. Maria Hallman. Vilket gudomligt ögonblick. Några affärsmän i New York. See something about television. Ja, välkommen tillbaka. Det här är faktiskt fjärde sändningen som vi gör idag. Och vi har då alltså en mini pingskonferens i 3 dagar online på Hallmansgården. Och idag ska vi tala om dopet i den heliga ande. Och det är precis det vi ska göra i den här fjärde sättningen idag. Så vill du höra till exempel Stefan, han talar om världsmissionen, så går du och rullar ner på Facebook och även på YouTube. Sök Stefan Hallman och tryck på tryck på Hallmans live blir det ju då. Och vi har också haft en sättning av Azusa Street och 100-årsjubileum där vi har sett Steve Hill, Benny Hinn, vi har sett flera där som vi filmade. 2006, på ett mirakulöst sätt, så kom vi till Los Angeles då för 14 år sedan. Och vi hade lite granna coronarapport. Men nu ska vi ta och läsa Guds ordet, andeutgjutelsen, alltså dopet i den heliga ande. Därför jag skulle önska att är du inte andedöpt, så ska du bli andedöpt nu. Vi har fått be för många, många, många människor som har kommit igenom i den heliga ande, blivit andedöpt och talat i tungor. Och då ska vi se, är allting på, Stefan? Ja, det är det. Och då är det viktigt, vi får ju börja som vanligt med att vi börjar från början. Alltså Bibeln har 66 böcker, 39 i Gamla Testamentet och 27 i Nya Testamentet, skrivet av 40 författare. Och våran svenska Bibeln, den blev färdig 1541 och då hette den, den kallades Gustav Vasas Bibel. Och Gud skapade himmel och jord. Det är nu då 6000 år sedan. Himmel och jord, man och kvinna. För 4000 år, alltså du bara vi pratar om bara några sidor här, så är det 2000 år liksom. Bara detta är 2000 år. Det var Abraham som kom då. Och alltså för 2000 år sedan så föddes Jesus Kristus via en jungfru Maria fram in i denna världen för att göra endast en sak, och det var att dö på ett kors, och dö på ett kors för människornas synder. Så vi ska också be frälsningens bön här i slutet. Och jag tar en jätteliten så att du kan tänka lite granna så du får hela spektrat. Alltså Gamla Testamentet är en parallell till Nya Testamentet. Det finns 4 huvuddelar. Det är alltså lagen, evangelierna, Israels historia, urförsamlingens historia, visdomsböckerna och breven har vi då i Nya Testamentet, och profetiska skrifterna och uppenbarelseboken. Nya Testamentet är förvarat i Gamla Testamentet och Gamla Testamentet är förklarat i Nya Testamentet. Och då finns det olika tidsåldrar. Precis som Stefan var inne på alldeles där. Alltså faderns tidsålder, vilket var 4000 år. Sedan har du sonens tidsålder, det var alltså 33 år när Jesus gick här på jorden, 33 år. Sedan efter 33 år, när Jesus gick upp till skyarna från Oljeberget, så sa han till lärjungarna, gå nu in till Jerusalem, till övre salen, och där ska ni vänta på den heliga ande. Och där var då alltså 10 dagar. Så mellan påsk och pingst är det 50 dagar. Men det var alltså en förberedelsetid med lärjungarna på övre salen. Och några kvinnor står där, att det var där också. De var i förberedelse och bön. Och visste ju inte vad som skulle komma. Men på pingstdagen så föll den heliga ande. Och det ska vi läsa om nu här.
i apostlagärningarna. Och nu när jag säger bibelord så lägger Stefan ut dem på rutan så du kan vara med. Apostlagärningarna 2. 1-1 och framåt. När pingstdagen hade kommit var de alla samlade. Då kom plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram, och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig på dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Och det uppfylldes alla av den heliga ande och började tala främmande språk. Allt eftersom anden ingav dem att tala. Och sen hoppar jag till den 12:e versen. Det var alla mycket häpna och förvirrade och frågade varandra. Vad kan detta betyda? Men andra sa det hånfullt. De har druckit sig fulla av sött vin. Lägg märke till att den heliga ande kom från himlen och det satte sig som eld på deras huvuden. Så när den heliga ande kommer så är det ju något underbart, glädje, och man upplever bara någonting så fantastiskt. Men också så är det en eld. Den heliga ande gör ett djupt verk i människors liv. Den bränner bort och går djupare än vi kan förmå själva. Den tvättar bort både synden, men den tvättar bort den gamla naturen. Alltså den heliga ande brände bort, och därför var det eldslågor för varje huvud. Vi ska läsa om Jesus, och då han till och med Jesus, Guds son, behövde den heliga ande när han vandrade på jorden. Han döpte sig i Jordanfloden, och när han steg upp så var det en röst som sa: detta är min älskade son. Och så står det att det sänkte så som en duva över hans huvud. Ja, Jesus, han var perfekt. Han frestades till allt, men han stod i varje frestelse. Han var syndfri. Han valde att lida och dö, men han var syndfri, därför det blodet som gick igenom hans ådror, det var inte Josef eller Marias blod, utan det var Gud faderns son. Han blev född inutav jungfru Maria, och där sänkte sig då en duva, därför där behövde det inte brännas bort någonting. Den heliga ande behövde inte bränna bort någonting hos Jesus. Det var därför det visade sig som en duva över Jesus. Så där kan vi se, har vi dopet i den heliga ande för Jesus själv. Ja, jag förstår att wow liksom. Men Gud Fader skaparen, Gud Jesus Kristus frälsaren, Gud den helige ande hjälparen, denna triangel, treenige Gud, skaparen, den levande guden som du och jag får ha kontakt med. Bara det att du påkallar Herrens namn så ska du bli frälst. Du får ett helt annat perspektiv. Hela din tillvarelse får en mening. Du vet din historia bakom dig, och du vet din historia framför. Du får en mening med ditt liv. Du har kontakt genom den heliga ande. Du har kontakt med Gud själv. Nu är det ju så att Joel 2, för tids skull så läser jag den inte igen. Det läste Stefan här i första sändningen, Joel 2. Där det står att den heliga ande, detta var då en profetia som Joel, den lille profeten där. Ja, han kanske inte var så liten till växten, det vet jag inte. Men det är inte så många kapitel i Gamla Testamentet. Och han profeterade över. Han profeterade över. Nu ska vi se här. Åh ja, nu har Stefan det på där. Ja, du, ska du läsa det då? Ja, då får du Stefan läsa det. Jag hade inte tänkt att vi skulle hinna med och läsa det, för jag har så många bibelord. Och det ska ske därefter att jag ska utgjuta min ande över allt kött. Ja. Era söner och era döttrar ska profetera. Yes. Och era gamla ska ha drömmar och era unga ska se syner. Mm. Jag övertjänar och tjänar inor. Mm. Ska jag i de dagarna utgjuta min ande? Mm. Och jag ska göra tecken på himlen och på jorden, blod, eld och rökpelare. Mm. Solen ska vändas i mörker och månen i blod. Mm. Innan Herrens dag kommer, den stora skrämmande.
Och det ska ske att var ett en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. På Sions berg och i Jerusalem ska det finnas en räddad skara. Amen. Så som Herren har sagt bland de överlevande som och sen paus. Kalla. En break. Yes. Halleluja. Och detta var... Jag vet att det var Joel 2, men jag väntar på en liten break. Men jag är på då. Okej, och detta var då pingstpredikan från Petrus. Du kan läsa i Apostlagärningarna 2 från den 14 versen och framåt. Så var det alltså Petrus pingstpredikan. Och han läste precis profetian därifrån Joels bok. Och så tar Stefan en break så fort han får på en. Och så fortsätter jag i Jesu namn. Nu är det jätteviktigt att du lyssnar. Den helige ande är en person. Det är inget liksom mysko eller någonting yoga, ljud eller flammor eller någonting. Nej, den helige ande är en person som har känslor och som är väldigt sensitiv, väldigt känslig alltså. Så den helige ande känner till, upplever i ett sammanhang om han är välkommen eller inte. Den helige ande får han inte platsen och får plattformen i våra församlingar. Då finns han inte ens där. Och det är faktiskt, nu tar vi ingenting om kvinnan direkt idag. Det ska vi ta så småningom här, kanske på Mosdagen på söndag. Men och framöver, men till och med står det i första Korinthierbrevet 14, eller om det är första Korinthierbrevet 12, så står det att hon ska ha en någonting på sitt huvud för änglarnas skull. Och det är så viktigt, och det betyder ju alltså att jag är underordnad min man och underordnar min församlingsbeskyddet. Jag är underordnad som kvinna. Och där är det för änglarnas skull. Ja, när hon gör uppror och tar över på ett felaktigt sätt, då har hon inget beskydd. Och då kan allt möjliga demoner få in massor med dumma tankar. Och lika så är det med den heliga ande. Det är en person. Det är så viktigt. Och det har jag här. Jag har det här någonstans. Ja, det kan du göra, men annars så har jag det här. Den helige andes personlighet, väsen och karaktär. Ja, du kör en gång. Tack och lov. Yes, så den helige ande är en person. Han jublar, den kan vara stark och den undervisar oss, den vägleder oss, den förhärliga Kristus. Den talar till oss. Han utsänder oss, han beslutar, han förhindrar, han blir upprörd. Han insätter, han vittnar, han beder, han är brinnande, alltså du blir brinnande på grund av den helige ande. Han utforskar allt, han fördelar gåvor, han sjunger i den, alltså vi sjunger i den helige ande. Han kan bli bedrövad, han varnar, han försmäktar och han smörjer. Han är smörjelsen till att vi förkunnar Guds ord, så är han smörjelsen. Han är här nu. Två eller tre är mitt ibland oss. Där är han mitt ibland oss genom den helige andes smörjelse. Du tror väl inte att vi kunde göra detta utan att vi behöver den helige ande, hjälparen den helige ande. Och nu då ska vi läsa vad det står i Johannes 16, 5.
Nu går vi strax, jag skulle vilja säga strax inför landning. Men vi får lov till att ta lite granna mera här. Johannes 16, 5 till och med 11. Och där står det om sanningens ande. Nu går jag till honom som har sänt mig. Vill du läsa, Stefan? Nu går jag till honom som har sänt mig och ingen av er frågar mig, vart går du? Men när jag har sagt till detta är era hjärtan fylld av sorg. Men jag säger er sanningen. Det är för ert bästa som jag går bort. För om jag inte går bort kommer inte hjälparen till er. Men när jag går bort ska jag sända honom till er. Och när han kommer ska han överbevisa världen om synd och rättfärdighet och dom. Om synd, de tror inte på mig. Om rättfärdighet, jag går till fadern och ni ser mig inte längre. Om dom, denna världens första är dömd. Är dömd. Och då läser vi vidare. Där ser du om att den helige ande, det är den som överbevisar världen om synd, rättfärdighet och dom. Och så. Så läser vi vidare, Stefan, Johannes 14, 5, 15. Johannes, vi går bara och vänder bladet. Om ni älskar mig håller ni fast vid mina bud och jag ska be fadern och han ska ge er en annan hjälpare som ska vara hos er för alltid. Mm. Sanningens ande, världen kan inte ta emot honom för världen ser honom inte och känner honom inte. Men ni känner honom för han förblir hos er och ska vara i er. Jag ska inte lämna er faderlösa, jag ska komma till er ännu en kort tid och världen ser mig inte längre men ni ska se mig för jag lever och ni ska leva. Den dagen ska ni förstå att jag är i min far och ni är i mig och jag i er. Den som har mina bud och håller fast vid dem är den som älskar mig. Precis. Den som älskar mig ska bli älskad av min far och jag ska älska honom och uppenbara mig för honom. Judas, inte Judas Iskariot, frågade herre, hur kommer det sig att du ska uppenbara dig för oss och inte för världen? Jesus svarade, om någon älskar mig håller han fast vid mitt ord. Och min far ska älska honom och vi ska komma till honom och ta vår boning hos honom. Den som inte älskar mig håller inte fast vid mina ord. Ordet som ni hör är inte mitt, det kommer från fadern som har sänt mig. Detta har jag sagt er medan jag är ännu kvar hos er. Men hjälparen, den helige ande som fadern ska sända mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt jag har sagt er. Just det, och då vänder vi blad, Johannes 7, och där har vi bara två verser. Johannes 7 och 37. På den sista dagen, den största högtiden, stod Jesus och ropade, om någon är törstig, kom till mig och drick. Den som tror på mig, som skriften säger, ur hans innersta skall strömmar av levande vatten flyta fram. Detta sa han om anden som de skulle få som trodde på honom. Anden hade nämligen inte kommit än eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Precis. Och då har vi det som grund. Och då ska vi ta, det finns 7 ställen i Nya Testamentet där det står dopet i den helige ande. 7 ställen. Och det första stället det är i Matteus 3. Och sen går vi framåt, Stefan. Ja. Matteus 3 och 11. Jag säger i sanningen, bland de som fötts av kvinnor har... Men det är inte rätt, va? Matteus 3, det var Markus, va? Nej. Matteus 3 och 11. Har du det där? Ja, jag tror det är det jag läser. Annars får du läsa. Nej, då tar jag det. Men du kan förbereda Markus 1 och 8 istället där. Men jag läser Matteus 3 och 11 och det står det. Jag döper er i vatten till omvändelse. Men den som kommer efter mig är starkare än jag. Jag är inte ens värd att ta av honom hans sandaler. Han ska döpa er i helig ande och eld. Det är Matteus 3 och 11. Och det är en av de 7 gångerna. Och så Markus 1 och 8, Stefan. Jag har döpt er med vatten, men han ska döpa er i det
den helige ande. Just det. Och så tar vi Lukas, vi går framåt, Lukas 3:16. Lukas 3:16 har inte Stefan, men då har jag det här. Och så du ser att det varje evangeliet så står det om dopet i den heliga ande, att Jesus ska döpas i den heliga ande. Lukas 3:16. Då har jag det där. Okej. Jag döper er med vatten, säger Johannes döparen. Men det kommer en som är starkare än jag. Och jag är inte ens värd att knyta upp hans sandalremmar. Han ska döpa er i den heliga ande och eld. Amen. Och sedan har du Apostlagärningarna 1:5. Har du det, annars så läser jag det. Apostlagärningarna 1:5, så står det: ty Johannes döpte med vatten, men ni skall om några dagar bli döpta i den heliga ande. Och sedan har du då den sjunde gången som det står om dopet i den heliga ande, är första Korinterbrevet 12. Och där står det så, 12:13 versen. Ja, den läser Stefan. I en ande har vi alla blivit döpta för att höra till en kropp, vare sig vi judar eller greker, slavar eller fria. Och alla har vi fått en och samma ande utgjuten över oss. Ja, utgjuten över oss. Det var alltså dopet i den heliga ande, så vi är på fast grund. Och Petrus, när han talade i Johannes 3, när han talade sin pingstpredikan, då läste han någonting, 2:38, då kan du läsa den, Stefan. Du menar Apostlagärningarna? Apostlagärningarna menar jag, 2:38. Ja. Och du kan förresten läsa 37 också. Läs 37 också. Och då hade Petrus då talat, efter att han hade blivit döpt i den heliga ande på övre salen, blivit fylld, och sen ställde han sig upp och predikade en lång rejäl predikan. 38. Ja, 37 Petrus också kan du ta. Omvänd er och ja, låt er alla döpas i Jesu Kristi namn, så att deras synder blir förlåtna. Då ska ni få den helige ande som gåva. Ja, läs 37 också. När de hörde detta högde till i hjärtat på dem, och de frågade Petrus och de andra apostlarna: bröder, vad ska vi göra? Och Petrus svarade: omvänd er, låt er döpas i Jesu Kristi namn, och så att deras synder blir förlåtna. Då ska ni få den heliga ande som gåva. Amen. Till er gäller löftet. Just det. Så här är vi på ordets grund, och vi har läst Apostlagärningarna 1:4, och det gör vi inte igen. Och Apostlagärningarna, vi vänder blad, och så läser vi den 31 versen, Stefan. I vilket kapitel? Apostlagärningarna 4:31. När de hade slutat att be skakades platsen där de var samlade, och de uppfylldes alla av den heliga ande och predikade frimodigt Guds ord. Amen, det hände någonting. Apostlagärningarna 8, vi vänder fortsättningsvis och går vi vidare. Apostlagärningarna 8:14, du kan läsa, Stefan, om du får fram det där. 14-17. Då apostlarna i Jerusalem fick höra att Samarien hade tagit emot Guds ord, sände de dit Petrus och Johannes. Dessa kom ner och bad för dem att de skulle få den heliga ande, eftersom anden ännu inte hade fallit på någon av dem. De var endast döpta i Herren Jesu namn. Apostlarna lade då händerna på dem, och de tog emot den heliga ande. Just det. Och då slutade du där 17 där, ja. Och yes. Och sen läser vi apostel, vi vänder blad, Apostlagärningarna 9:17. Bara fortsätt att läs. 9:17. 17. Då gick Ananias, och när han kom in i huset la han händerna på honom och sa: Saul, min broder, Herren Jesus som visade sig för dig på vägen hit, han har sänt mig för att du ska kunna se igen och uppfyllas av den heliga ande. Amen. Och så tar vi och vänder på bladet. Apostlagärningarna 10:44-46. 10:44. 44-46.
Ska vi se 10:44-46. Det står: hedningarna tar emot den helige ande. Petrus ännu talade föll den helige ande över alla som hörde ordet. Yes. Var det allt? Nej. Alla troende judar som hade följt med Petrus häpnade över den helige andes gåva och blev utgjuten också över hedningarna. Mm. De hörde dem tala med tungor och prisa Gud. Mm. Va? Och ja. De frågade Petrus: inte kan väl något hindra att dessa blir döpta med vatten när de liksom vi har tagit emot den helige ande? Ja. Han befallde att de skulle döpas i Jesu Kristi namn. Sedan bad de honom stanna några dagar. Amen. Och slutligen apostlagärningarna 19. Den andra versen, Stefan. Okej. Okay. Paulus är det då i Efesus. Paulus i Efesus. 2. 2. Ja. Jag hittar inte 2. Tog ni emot den helige ande när ni kom till tro, frågar han. Och då kan du läsa den sjätte versen. Nej. Ja. Vi har inte ens hört att den helige ande blivit utgjuten. Precis, fortsätt. De frågade honom: vilket dop blir ni då döpta med? De svarade med Johannes dop. Paulus sa: Johannes döpte med omvändelsens dop och uppmanade folket att tro på den som kom efter honom, det vill säga på Jesus. Och när de hörde detta fick de döpas i Herren Jesu namn, och när Paulus la händerna på den kom den helige ande över dem, och de talade med tungor och profeterade. Tillsammans var de omkring 12 män. Wow! Och vet du, när Petrus talade sin pingstpredikan så står det att församlingen ökade med 3000. Du förstår att församlingen, Guds församling, om du tar bort den helige ande, då har du vilken idrottsklubb som helst. Sant. Du har absolut ingenting. Den helige ande är det som vi har, som världen känner inte till. Det är ett arv, eller vad kan man säga, Stefan? En pant. En pant på. Det är en stämpel på att vi är Guds barn. Och därför så vill jag avsluta med att det står i Matteus 25. Så står det om jungfrurna. Ja, det står att de väntade på brudgummen. Nej. Matteus 25. De väntade på brudgummen. Eller? Ja, de väntade på brudgummen. Alltså, väntade de på bruden eller väntade de på brudgummen? Nej, det var bruden som väntade på brudgummen. Bruden väntade på brudgummen. Ja, men alltså det var ju 10 jungfrur. 10 jungfrur. Ja. Och allihopa så väntade de alltså på Jesus. Ja, allihopa så hade de, så att säga, det var ju en liknelse detta. Men de hade skriften. De var innanför kyrkväggarna, kan vi säga. Kan man säga. Men de hade inte olja i sin lampa. Nej, förresten, kan du gå över till det bibelordet, Stefan. Och det allra sista i 13:e versen tror jag det är. Det är väldigt allvarligt. Vi tar det till slut där. Sedan kom de andra jungfrurna tillbaka och sa: Herre, öppna för oss. Men han svarade: ja. Amen, jag säger er, jag känner er inte. Känner er inte. Vaka därför, för ni vet inte vilken dag eller timme han kommer. Just det. Så du behöver den helige ande. Och nu kan vi se när vi läste i apostlagärningarna att Petrus, han sa: du ska omvända dig, alltså bli renad i Jesu blod. Sen ska du döpa dig som ett så du bekänner Jesus inför omvärlden, inför andevärlden och för dig själv. Alltså du döps med Kristus och uppstår, dör med honom och uppstår. Och så som gåva ska du få den helige ande. Men vi kunde läsa då i Apostlagärningarna i 19 att där var de ju troende frälsta. Men de hade inte hört talas som den heliga ande. Och då säger Paulus att vad hindrar då att det blir döpta i den heliga ande som vi? Eller var det Petrus? Nu är jag trött, det hör jag. Yes, och i alla fall så att visst kan det vara så att du är frälst och du är döpt i den heliga ande, men du har inte döpts i vatten så, troende dop. Då tycker jag att du ska göra det. Men det kan också vara så att du är frälst, du är troende döpt och då har du ett löfte
att du ska bli döpt i den heliga ande. Och nu vill jag be för dig. Vad säger apostlagärningarna? Jo, det är 7:38, det står att ifrån ens innersta ska det flöda av levande vatten. Och tungotalet, det kunde vi räkna upp här flera saker. Vad är det? Tungotalet, tiramashandor och basirigande, det är hemligheter till Gud. Jag själv vet inte vad jag talar, men det är en hjälp i bönen. Det är hemligheter till Gud. För den heliga ande i mig vet vad jag berättligen bör bedja om. Och tänk vad många gånger man sitter i bilen och talar i tungor. Och går här i huset och så och talar i tungor. Det är en hjälp i bönen och du behöver det. Och är du törstig så har du materialet för att kunna bli döpt i den heliga ande. Tro och törst. Alltså du blir frälst. Det är precis som i gamla testamentet. Där var det på tumme och tå. Stortå. Först var det blodet på tummen och på tå. Och sen var det olja. Det är en bild på blodet. Då blir du frälst i Jesus Kristus. Och sedan så upplever du oljan är den heliga ande. Det är ett, kan man säga, en bild på den heliga ande. Det finns massor med bilder, olika sätter på den heliga ande. Men en sak är säker. Det är, jag vet inte om man kan säga så, vår stolthet. Det är det som är liksom hela grejen. Att du och jag som frälsta får del av den heliga andes utgjutande. Får del av den heliga andes kraft. De där ute, de kan inte förstå. Hur kan de till och med gå till och dö martyrdöden? Varenda apostel utan Johannes som dog en vanlig död på Patmosö. Alla de andra apostlarna, de dog martyrdöden. Petrus, han kände det, han hade förnekat Jesus 3 gånger. Ja, det var innan han blev döpt i den heliga ande, och man kunde verkligen se skillnad när Petrus var där vid översteprästens gård. Ja, han som hade vandrat med Jesus, han som hade gått på vattnet, han som hade varit med sin Jesus, som var en av de innersta lärjungarna. Han kände honom så väl. Men på denna dag då Jesus skulle korsfästas och bli gisslad och dödad, ja, då var han där vid elden, och det är 3 stycken som frågar honom: är inte du också en med den där Jesus? Och han förnekar. Det står till och med i Bibeln att han förbannar den och säger: jag känner inte den mannen. Och då står det så mäktigt där att Jesus tittade på Petrus, att han måste ha varit väldigt nära när han sa detta, att jag känner inte den mannen. Och Jesus hade redan profeterat över honom och sagt: innan tuppen galer en gång, så ska du 3 gånger förneka mig den här natten. Och därefter så gick han ut och grät bittert. Han var alldeles förtvivlad över att han hade förnekat Kristus. Men halleluja, tack Jesus. Halleluja, när Jesus var där på Oljeberget och lyfte upp, så säger han så här till sina lärjungar. Där var Petrus med också, en förebild verkligen. Gå in till Jerusalem och där ska ni vänta på den heliga ande. Den heliga ande ska komma över er. Det är gott att jag går till Fadern, annars kommer inte hjälparen till er. Annars kommer inte parakleten. En hjälpare som hjälper mig att vittna, som hjälper mig att bära oket, att vara radikal för Kristus. Hjälparen, den heliga ande, det är bara Jesus som ska lära ha. Han har gett oss, han har inte gjort oss faderlösa, men han har sänt oss den heliga ande, som du också kan få del av. Och där på pingstdagen, halleluja, så föll den heliga ande, det kom som eld över deras huvuden. Och där var Petrus, och där var det en annan Petrus, det kan jag tala om för dig. Det syntes då vad som hade hänt med honom. Guds kraft hade kommit i honom, över honom, hela honom. Och han stod upp och han predikade. Och vet du, han kände sig inte värdig att bli korsfäst på ett kors som Kristus blev. Utan han sa: jag vill bli korsfäst upp och ner, upp och ner.
Så att bara för jag kan inte, jag är inte värdig, jag som har gjort allt detta, förnekat Kristus och så, vilket han fick förlåtelse för. Halleluja, ska du be nu, frälsningens bön, och vi ska bedja att du får del av den heliga andes dopet i den heliga ande. Jag kan säga dig, du klarar dig inte utan den heliga ande. Jag var uppvuxen i ett missionsförbundet hem. Och min mamma var med, pappa var död för länge sedan, var med i missionsförsamlingen i Sävsjö i 70 år. Och jag mig vittligt hörde jag aldrig mamma tala i tungor. Men hon var en kristinna utan dess like. Hon trodde Gud för helbredagörelse. Hon tog ut oljeflaskan ur kylskåpet och så smorde hon sig om hon hade ont i lederna. Och så sa hon, i Jesu namn, sa hon. Och så var det färdigt med det. Ja, bara det att du är i Kristus. Va? Leve konungen! Ja. Ska vi avsluta eller? Det är 20 april. Paul, sätt din hem. Bara så avsluta det. Eller avsluta det. Jag avslutar det där. Affärsmän i New York. See something about television. Ja. Ska vi ha? Det blir alldeles för länge, det tror jag det. Amen, amen. Så att nu ska vi be. Jag ber efter mig. Tack Jesus. Tack Jesus. För du frälser min själ. För du frälser min själ. Skriv mitt namn i livets bok. Skriv mitt namn i livets. Föd mig på nytt utav anden. Föd mig på nytt utav anden. Och Herre, jag bekänner dig som Herre. Herre, jag bekänner dig som Herre. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Jag är rättfärdig i tron. I mitt hjärta. Och jag vill bekänna ditt namn. Och jag vill bekänna ditt namn. Resten av mitt liv. Resten av mitt liv. Tack för du förlåter mig. Tack för du förlåter mig. I Jesu namn. Herre, jag vill komma i ödmjukhet till dig. Fräls min själ, Herre. Kom i ödmjukhet och be dig. I Jesu namn. Och Herre, nu vill be jag dig att du ska döpa mig i helig ande. Du döper mig i din heliga ande. Guds heliga ande, kom över publiken där ute. I rabbashandarabasandoro. I Jesu namn, låt den heliga ande komma över dig. Halleluja, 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 halleluja. I Jesu namn. Och vi ska ta om de heliga andes gåvor, du vet. Halleluja, Gud vill möta dig med profetiska hälsningar och kunskapens ord och visdomens ord. I Jesu Kristi Nazarens namn, fyll dem med den heliga ande när än de ser detta programmet. I Jesu Kristi Nazarens namn. Då tar vi flaggan och så ber vi för Sveriges rike också. Och nu är det mycket som händer här. Och vi tar flaggan och glöm inte köpa våra böcker. Coronapris 100 kronor plus frakt. Gud välsigne dig. Tusen tack. Det här var Prinskonferens online från Hallmansgården. Och nu vill vi bedja för Sverige och vi får fram Sveriges flagga där. Halleluja. Fader, nu ber vi för vårt kungahus. Vi ber det för konung och drottning. Vi ber det för riksdag. Vi ber det för dem som regerar i vårt land. Och Herre, vi ber att de skulle böja sina knä och börja ropa till dig, Fader. Herre, vi beskyddar våra gränser. Beskydda oss ifrån detta ok, denna plåga som corona är. Jesus, jag ber dig, vi omvänder oss, förlåt oss. Herre, låt Sverige, vårt fädernes land, skakas ännu en gång utav en utgjutelse av den helige ande. Tusen tack, Gud välsigne er, på återseende på lördag 14:00. Amen. Leve konungen! Nya testamentet. Den 20 april. Paul, sätt dig in här. Los Angeles. Maria Halvan. Vilket gudomligt ögon. Våra affärsmän i New York. See something about television.